Hej och välkommen till Soltata med mig, Vadofo. Som idag spelar mer Battlefield 5. Idag kör vi någonting, jag glömde vad den här storyn hette. Anyway, så detta kör vi Nordlys, Nordlys, så hette storyn. Ja, vi ska köra den här storyn idag. Och sen är den här med i Afrika, och sen om ett tag så kommer, vad heter det, The Last Tiger Storyn, och det är i Tyskland. Är det typ en kaffekanna eller vad det heter? Och jag vill typ bo här, det är så coolt, jag gillar, jag älskar verkligen kallt och snö och sånt. Snöstorm, stora berg. Det är coolt. Ja, Nordlys. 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 Kan jag fortælle dig en hemlighet? Oh! Jag alltid syntes Jag att pratar norska. landet deras Eller det är klart. är vackert och förstörande. Fast jag menar, jag Det var trodde mitt att jag som skulle barn prata fortalte mig engelska. historier om skapningar och monster i skogen. Monster i skogen. Mina egna barn är fortsatt i Tyskland. Savnar familjen min så väldigt. Så nu är jag här igen. Så nu är jag här På igen. jakt efter de monstren i skogen. Han pratar norska fast För 3 dagar sedan han bär följde en en liten tysk. brittisk Han är kommandotrupp tysk. för ett raid med hjälp av en tekniker här. En tekniker. Angreppet lycktes icke. De blev dräpt och vi fanget. Dem. Vi vet att någon är där ute. Bara fortäll mig vem det är. Det finns utalliga historier om skumla skapningar i de norska skogarna, löjtnant. Löjtnant. Men då du bör bekymra dig för, det finns inte där ute. Du har inte varit där så länge, har du? Vet du vad ditt anlägg ger? Vad det producerar? Jag tränger icke bry mig om slike detaljer. Jag tränger att veta om det är flera soldater där ute. Alltså, du vet inte, eller du vill inte veta. Jag anbefaller dig att snacka med mig. Om icke, blir du sänd till Tyskland. Och där kan utspöringen vara mycket mer obehaglig. Vannet i ditt anlägg är mycket mer än essentiellt för krigsinsatsen, löjtnant. Folket ditt skapar ett monster här i dina byggningen, fattar du? Som ringer mig mitt i hela skit. Hallå eller? Inte nu jag spelar in en video. Oh! Jag ska åka skidor. Occupied facility. Ah, hell ja. Vad ska jag? Sitt. Wow. Ah. Fiender förut. Där med en sån. Ska vi se här. Jag vill leva bland de här bergen.
Shit. Vi ser något mer där borta, kanske. Nej. Oh shit. Så. Gör. Kanske borde ta sånt här vapen som extra hand liksom. Så. Hallå. Personen i skyttetornet. Detta ser inte bra ut. Detta ser inte bra ut. Händer ifall jag... Shit! Ah, shit! Jag blir deprimerad! Hur kunde jag inte träffa? Jag blir jättedeprimerad. Ja, den där personen har träffat där. Så. Så. Och det, hoppas inte att de kallar in alarm eller någonting. Shit, är det fortfarande folk där uppe? Eller va? Aha, där. Hej. Wow. Okej. Jag tar den här bilen. Tack och kön. Hej, hej. Nej, du. Gör inte det. Då gör jag inte det. Nej. Shh. Hej. Ah. Ja, okej. Okay. Det här var definitivt meant to be played by stealth thing. Wow! What the? Shit. Piece of shit. Där. Fortfarande folk här. Jag gillar den här musiken. Okej, vem bryr sig? Ska vi se här. Ska hoppa in i den här bilen. Nej, men det är ju folk fortfarande här någonstans. Aha, där uppe. Ja. Hej. Coolt, fast ändå inte. Shit. Okej, ska vi se här. Hit. Ska upp hit, jag drar upp hit. Han är med bilen. Ah, ja. Now let's see here. Det här påminner mig om the thousand steps i Skyrim. När man gick upp från de där trapporna. Även om det inte var 1000 steps så var det någonting. Och det är väldigt många här. Ja. Okej. Okay. Det är en lite higher ranked snubbe där också. I think that's all of them. Now. Okay.
Let's do this the old-fashioned way. Gotcha! Nu ringer inte det här larmet, vart det nu är. Hoppas inte att det finns... Inget larm, tack. Nej! Ska inte göra ett skit. Solveig. Jaha, vad händer då? Dude, you know. One symbol of the Norman Resistance. Jaha, vart började jag nu? Jag börjar här. Jaha, okej, det var inte alls långt bort. Det var en bil som åkte där. Okej, tack dig. Hej! Hallå eller? Nej! Skrev tjat. Wow, hallå! Sådär, tog jag han. Dig också, tack så mycket. Dankeschön very much. It's a long way to Tipperary. Tipperary, eller någonting. Jag minns inte. Visst är det... Shit. Större än jag trodde. Större än jag trodde, ja, okej. Okay. De här, när man zoomar in så blir det så världens längsta grej liksom. Så! Där fick vi dig. Nej! Jag kunde typ åt alla där så. Nej! Shit! En till så mig. Nej! Nej! Ah, shit. Ja, jag måste få bort det där larmet innan så här 5 miljarder reinforcements kommer. Shit. Hej. Åh nej. Shit. Måste ta ner dig. Så. Bort med reinforcements. Wow. Hallå. Double kill. Nej. Du. Shit. Wow. Wow. Shh. Flytta på dig. Fick på så här 500 hjärtslag i sekunden. It's a long way to Tipperary. Please just go away. Så har vi en till där va? Ja, hur långt når inte du? Så. Fler här. Hej, hej. Okej. Okej, så vi ska fortsätta hitåt. Ska dit ska vi. Ska dit ska vi, okej. Okay.
Oj, oj. Steady. Hä? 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 Okej. Oh shit, det var många här. Vänta, va? Nej. Shit, det var väldigt många här. Okej, där nere har vi några. Väldigt många. Väldigt många har vi där. Där har vi också folk. Där nere har vi säkert också folk. De där kommer jag inte kunna döda, tror jag. Sen... Wow, hallå. Shit, oh, det var många här. Shit, vart är larmet? Det kan inte vara ett larm. Ska in här, ska jag. Ja, där. Aha. Ska upp här. Vi går hit. Så. Det är så många. Här skulle man bara haft en granat liksom. Vänta. Sa de rocket launcher? Wow. Shit. Vart ska jag någonstans? Ah! Aj. Solveig. Mamma. Solveig. Vad gör du här? Följt efter dig. Prövar att rädda livet ditt. Rädda livet ditt. Det finns viktigare ting. Det syns inte jag. Bli med hem. Solveig. Kanske dra hem. Tyskarna bygger nog förfärligt. Men vi får finna ut vad det är. Jag och du med nöt och stopparna. Ja. Måste vi gå så långsamt? Kom igen. Följ mig. Jag försöker. Vad har känt skallt i dig? Nej. Vi har bara vågat känna. Det går typ snabbare att bara hoppa liksom. Wow. Vad händer med alla som jagar mig? Det kommer fler soldater. Jag må undgå det. Det borde bara dra. Var ska vi? Jaha. Okej, nu. Nu kan jag dra runt så här. Trevligt. Shindai. Shindai. Shindeiru. Nani. Shit. Ja, jag har den här. Det kommer flera. Vi må dra. Vi må dra. Oh, no scope. Hej. Hej.
Skål! Defend Astrid. I will do it, my friend. My friend, oh. Astrid, vill du ha en kniv? Kan jag. Sköt jag rakt igenom lampan? Nevermind, jag sköt precis bredvid lampan. Jag har bara ett skott kvar. Okej, nu slösar vi på dig. Okej, här har vi lite fortfarande. Åh, oh, ja! Nevermind. Nej, först sätter vi den. Den på den, sen tar vi den. Sätter vi här, så. Let's go. Vad drog hon? Hit drog hon. Hej mamma. Hej hej. Hur då? Du måste sabotera hela anläggningen. Varför det? Detta är inte vårt ansvar. Vi måste komma oss ut. Vi måste stoppa dig. Vi har inte vårt ansvar. Jag såg också att det var blod på den här. Det kanske var eftersom att jag tog den över en person jag precis sköt. Det är en nice detail. Ja, dags att dra. Döda lite nazis. Fast de verkar inte typ vara nazis i det här spelet. Hej hej, nej! Flamethrower! I hate you, my friendo. Gotcha. Hallå eller? Ska vi se här. Wow. Det här är en rocket launcher. Shit. Herregud. Hej. Åh, no scope. Kan jag, så. Gotcha. Wow. Den där spaken som de har byggt in själva är självförstörelsespak typ. Jaha, jag skulle visst hit. Time to get the hell out of here. Jag ska ganska långt bort. Vart är hon mamma? Jag glömde ens vad hon hette. Vart drog hon? Ah, ja, hon drog någonstans. GG. Ja, oh, där. Vad heter du då? Oh shit, det var han som. Ah, kan inte komma hit, vet du. You can't. Hur kunde du skjuta mig därifrån? Det är jättekonstigt. It makes no sense. Ja. Så kan du sluta. Så. Wow, shit. Gotcha, nej, okej. Shit, där. Jag ser dig. Haha. Har vi två skott till denna. Hit. Kliar på ryggen. Aha. Fan, jag tog fram ammunition.
Oj. Ja, jo tack. Jag har ett skott. Som kommer räcka för evigt. Ja. Ni hörde mig. Åh, här är bron jag körde över. Jag körde över bron, inte körde över bron. Förstår ni? Oj! Oj! Hej! Var kom du ifrån? Lastbile. Åh nej. Så snäll. Och kommandon. Och kommandon. Fulve. Det är kommando. Det är dotter mig. Meine Tochter. Inte en droppe. Förstår du? Jag älskar dig. Oh shit. Shit. Aj. Det måste göra väldigt ont. Dags att spela igen. New objective. Deliver deliver satchel to dead drop. Okej. Okay. You're getting colder. Find a source of heat. Jaha. Ett hus där borta. Eller någonting. Det kanske är en source of heat. Annars ser det ut som att det är en source of heat där borta. Eller någonting. Okej. Okay. Det är väldigt snyggt dock. Hej. Aha. Tack så mycket. Ja. Bästa vapnet. Spelet, in my opinion. I mitt opinion ska jag stå och värma mig. Okej, okay, så. Här har vi mer source of heat. Här ute kan jag typ skjuta, för jag menar det är fortfarande ingen här liksom. Jag kan ta en second vapen liksom. Och... oh shit. GG. Ha. Sånt. Fortsätter. Men då har jag fortsatt min fråga.
Vad gör alla personer här? Mitt ute i ingenstans typ. Jag sa ju att det var väldigt många soldater uppe, så jag tror inte att jag vill gå upp dit. Men... shit. Okej. Collectible area. Där, source of heat. Vad gör alla soldater bara mitt ute i ingenstans? Står ju elden. Oh shit, det fungerar. Eller det är klart det fungerar. Eller alltså. Ännu mer source of heat har vi här. Shit. Två sådana. Oh, det här kommer bli en tuff fight. Ah, ja. Det är det. Oh shit, de skadar jättemycket. Ah, okej, okay. Det var inte en jättetuff fight. Men ja. Aha. Okej, okay. Vi fortsätter. Det här är snyggt. Episkt. Oh shit. Oj. Nej. Nej. Måste hämta den. Oh gud. Kolla, jag rör inte ens tajten. Jag flyger. Hallå där. Vad besviken jag blir. Oh shit. Det där är inte bra. Det borde vara väldigt kallt i vattnet. Alltså väldigt, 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 väldigt kallt. Jag klarar det här. Solveig. Nej, det är mamma som pratar. Jag ska bara hoppa fram så här. Halloj. Jag gjorde detta för dig. Jag måste dra. För din säkerhet. Mamma. Inte gå. Rösten. Följ rösten min. Anledningen varför jag hoppar är för att det ser ut som att det går snabbare då. Kolla. Never mind. Jo, nu går jag bara. Och nu hoppar jag. Man såg ingen skillnad när jag kollade ner, ja, men... Ah, ja. Låt mig bli med. Solveig. Jag räddar Solveig. Kom hit. Det låter som varje. Source of light. Där dog jag. Eller jag och jag. Där dog Solveig. Eller? Ah! Vakna upp. Vakna upp. Hör du Solveig? Sluta springa. Eller det är source of light, så alltså du måste fortsätta springa. Solveig, vakna! Oh, jag är nära. Hej Roger. Oh shit. Jesus Christ. Där dog... Vänta. Där dog Roger.
Stackars Roger. Det där var inte så trevligt. Som du kan se i de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Musiken er fortfarande episk. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Ja, jeg tar bare en liten pause. Kom i start. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Herregud, vi kommer jo bare se det som en... Åja, se snart. Okej, vi er tilbaks. Let's do this. Ska vi ner hit? I verkligheten gillar inte jag riktigt att åka skidor. Jag tycker det är tråkigt. Men i spelet ser det coolt ut. Kan jag göra detta, tror jag. Shit. Hallå, kan jag hoppa upp? Nähä. Hallå. Så. Varför har jag bara den här? Nej, så. Ja, okej. Let's proceed. Proceed, eller vad det nu heter. Proceed, proceed. Där är de. Ja, jo tack. Säger någon i tornet? Nej, det är sånt där torn. Hena. Dit ska jag... Ja, just det, det är ju... Shit! Det där var inte bra. Oh, shit! Den kommer jag att tränga. I will need this. Well, of course you will. Never mind. I will not need this. Oh, you don't. No, you don't. Piece of shit. Okay. Bara två städer igen då. Okej, så vi ska dra hit. Kan jag ta den här? Nej, okej. Oh shit, nej, jag dog av det där senast. Jag vill inte få lite målpress i ansiktet. Ah, jag kan skia ner här.
I understand. Okej. Wow, shit. Ah. Så. Ska vi se här. Där gick det, snubbe. Så. Jag drar ner här lite, så är jag in här liksom bara. Hej, hej. Så, hej, hej. Det var inte den här bilen jag skulle förstöra. Här. Ja, GG, hej då. Hej du. Okej, så. Nu sprängdes den. Okej, då tar vi den här också. Nu skäller min hund här. Happy! Shh! Herregud. Okej, vi ska hoppa upp här. Så. Nej, du. No, you don't! Ah, mortar! De var det ditt. Jag måste se det här. Det var alla. Upp! Hoppa! Ut! Upp! Här håller! Ah! Där kommer vi sprängas. Nej, shit. Den här hela båten kommer väl typ sprängas snart. GG allihopa. Nu kommer alldeles strax att dö. Tror jag. Borde inte typ båten sprängas nu? Eller kommer ens båten att sprängas? Shit. Den här har jag. Hallå där. Jag trodde att båten skulle sprängas. Aha. Ja, well that's a disappointment. Vad pratar jag ens om idag? Jag menar, well that's a disappointment. Eller jag vet inte vad jag pratar om. Ska vi se, kan jag? Ska vi se, det var ett... En frozen boat. Rapporten nämnde något med ett rött hus och metalldörr vänt mot havet. Metalldörr. Det är kul för man man förstår norska ganska mycket. Dokument. För det är typ som svenska så. Okej, det var inte så där jag ville att livet skulle vara. Jag kom precis på att jag såg precis att... Oh shit! Ska jag det? Ah, nej! Nej, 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 nej! Hoppa upp! Är du dum i huvudet? Hoppa upp! Solveig... Hörde du Solveig? Did you know? Use slurs to remove enemies from your path. Åh, tur att vi spanar här nära, eller vid sista liksom. Ja, jag skottar den här nu. Sitt. Okej. Okay. Den här kan vi förresten ta. GG.
Stoppa laget snabbt. Solveig coming through. Solig vei. Shit. Okej, så. Hej då. Den metalluken. Det här, jag måste ödelägga allt. Jag måste ödelägga allt. Wow. Wow. Inga ammo. Inga ammo. Ammo please. Ammo please. Shit. Ah! Jag kommer dö. Jag kommer dö. Hej då. Kom in. Jag är rädd. Så att det var någon här. Där, varsågod, tack. Varsågod, okej. Kan jag hoppa in i den här? Ja, det kan jag. Okej. Tack så bra, hej då. Ah! Excuse me. Jag kör bara över isen här, det känns lättare. Vänta. Va? Vad är det som händer? Nej, och så måste jag be... Solveig, jag blev besviken på dig. Jaha, vi skulle... Ah. Det måste finnas mer tungtvann som är på väg till bunkern. Va? Det är under attack. Ja. Jag är svensk som sitter och spelar ett spel som är gjort av också svenskar och andra personer. Och i detta så är det tyskar och norska med English subtitles. Subtitles, okej. Det är många olika länder här. Mysigt. Hell yeah, yeah. Okej, ja, det är här framme. Mysigt. Ska vi se här. Infiltrate the bunker. Okej, alltså jag har typ inga skott i någonting. Jag ska bara krypa in här. Om det är okej. Var inte nudda. Ja. Ska vi se här. Oh. En båt. Så, tog vi ham. Ta bort den här. Okej, så nu kan det inte komma fler reinforcements. Ska vi se här. Sköt han i armen. Wow, hallå eller? Nej, shit. De är för många. Nej, hallå eller? Så, där tog vi en. Och sen Solveig till attack. Nu kommer jag in här då. Hallå. Ska jag in där? Ska jag ens in där? Ja, det ska jag väl. Hallå eller? Hur kom jag in? Aha, jag skulle in där. Besviken jag blir, Solveig. Solveig. Arg, jag blir. Åh, det här ser ut som den här från Battlefield 1.
Man kan stå här och bara blablabla. Det ser ut som en bunker från Battlefield 1. Oh. Collectible area. Det är ett vapen. Ja, monstret är ett vapen. Men vad sker hvis ryssarna lagade för oss? Eller britterna? Det är en maktut. Du kan höra dig hos alla. Hallå? Verdammt! Vi är här! Oj. Oj, oj, oj. Shit. Nej. Okej, är det dags för biljakt? Det är dags för biljakt! Ah, helgej! Kan inte låta mig slippa undan. Dags för biljakt. Oh shit, med mortars också. Destroy final heavy water shipment. Of course. Shit, kan ni sluta upp med det ni gör? Jag blev frustrerad. Frustrerad. Jag blev frustrerad. Did you know? Two heads cut off and thrown high. Aha. Får ta igen i lastbilen. Ja, jag vill inte ha en mortad i huvudet, tack. Men det fall jag bara åker här. Är det att jag körde på varandra där? Gud vad jag ser konstigt. De dog. Men shit. Skål. Cheers, lad. Va? Ja. Ja. Ah! Dig där, så. Nej. You will not. Nej! I said you will not. Vad hände med siktet? Tog jag den? Ja. Säg inte att det kommer reinforcements, jag menar. Vad hände med siktet? Jag blev deprimärt. Alltså, siktet är ju helt uppfuckat. Men hallå! Okej, jag ska ta den där. Nej, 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 jag drar. Varför sköt den inte ens? Ja, fast jag har ju den bästa kvar. Nej, shit, jag skulle tagit ammunitionen. Eller hur ska jag nu förstöra den? Hur har de tänkt att jag ska förstöra den här? Finns det någon... Där har vi det. Explosives, please. GG. Aha! Varför kom det en ubåt helt plötsligt? Jag trodde först att det var val. Hoppe!
Shit, dö inte nu Solveig. Jawohl. Fattat. Åh nej. Not good. Bra. Solveig. Stackars Solveig. Solveig. Och då var det här allt. Nej, det kan ju inte vara allt. Det här allt. För jag menar i förra War Storyn så var det så här och sen kom det någon eftergrej och så var det slut liksom. Ah, ja, tack för att ni har kollat. Jag gillade faktiskt den förra War Storyn mer, den kan ni kolla också. Men ja. Så att ja. Tack för att ni har kollat, klutt och tumme upp, prenumerera, så ses vi i nästa video. Hej då.